I den klara, höstkyliga oktoberluften stod ivriga skåningar och väntade på det magiska klockslaget då Joe Labero tog emot. Men folk hade trevligt i kön som väckte uppmärksamhet på Södergatan utanför Kvällspostens lokaler. Jag har stått här sedan 8:45, för det är det verkligen värt. Har du sett Joe Labero tidigare? Det har jag gjort, men det är länge sedan. På Slakthuset. Inne i värmen på redaktionen fick läsarna både autografer och fribiljetter till nypremiären på Amiralen i Malmö. Och liksom i fjol heter föreställningen Invited to Labero. Det är ju konceptet Invited to Labero, med en asiatisk touch med lite munkar och rökelse och mystik. Men förpackar med lite andra inslag så att säga. Så att det finns någonting för alla här mellan 5 och 95. Kan du berätta någonting om det som är nytt för i år? Ja, det blir några publiknummer som jag har utvecklat. Där man får publiken och medverkar i vissa grejer. Jag kan inte berätta för mycket för vad som kommer skall. Utan det blir vissa överraskningar som kommer hända med publiken som de inte räknar med. Liksom. Vilken typ av nummer tycker du själv bäst om? Jag tycker mixen fortfarande är väldigt roligt. Väldigt, väldigt roligt. Det är ju kontakten med publiken förstås som är en viktig bit. Och sen är det ju fingerfärdighetsnumren ligger rätt så nära nu tycker jag. Mer och mer hantverket. Det är där konsten och ofta skickligheten och ja, kunskapen som kommer fram. Och naturligtvis bjöd Labero också på ett specialtrick för alla KVPs webbtittare. Så varsågoda. Det är svårt att...